Droppa in lite skotrar och 12.00 då går 130 skotrar som ett pärlband upp till backen och så är det race day. Linger between the words to say the words you remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Nico Järkstig från Dorotea. Jag har ju kört skoter hela livet mest. Det är roligt, brinnande intresse. Och ja, jag har inte tävlat så mycket egentligen. Det började väl i fjol på vatten och två backtävlingar i fjol. Det var här, men det gick inget bra då. Idag har det gått bättre. Två heatvinster. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go and move to the rhythm. Jag tycker att vi ska sammanfatta den här dagen som riktigt lyckat. Vi har haft, ja, det har lite snöigt, men väder kan vi inte göra någonting åt. Det har varit 5 minusgrader, det har varit fantastiskt här i backen. Vi har haft 106 maskiner, snabba hit, duktiga förare, häftiga maskiner, bra samarbete med visset Hemavan Tärnaby, Hemavan Alpint, rekordpublik, 2000 åskådare ungefär. Ja, jag vet inte riktigt vad som ska bli bättre. Kanske efter festen ikväll. Vi ses där ute. Tack till alla som kom. Det var grymt trevligt idag.